Tjenare och välkomna in till League of Legends. Det här blir lite specialavsnitt för att jag och Lego Panda satt en kväll och körde. Och jag har inte spelat LoL på hur många år som helst. Så att jag tänkte att hon har ju koll på det här, så hon får hjälpa mig att liksom komma igång igen. Och då spelade jag in de här matcherna som vi körde, de 4-5 först eller vad det blev. Så det är där ni kommer få se här nu. Då begriper ni varför klippen känns lite konstiga, men så är det. Jättekul att ni tittar in och varsågoda. Så, men vad är bäst då? Bäst är Challenger, men dit kommer ingen människa. Ja, okej. Okay. Det är bara sådana riktiga aliens som är där och spelar. Ja, precis. Bäst är väl Diamond, tror jag. Ja, okej. Okay. Eller är det Platinum? Platinum är nog under Diamond och sen så kommer guld under det, typ. Och jag och sen har så är det ingenting. Silver under det. Nej, du får inte en sån ranken. Nej, okej. Okay. Nej, jag får inte ens ha runor, så att... Nej, du är inte så jävla konstigt ut på en rank. Jaha, så vi ska göra ett riktigt game nu då? The real deal. Ja, problemet är att ingen verkar spela det här jävla skitspelet klockan 7 på morgonen. Så att... Där är ju en fördel att kunna byta servrar hejvilt, men det går inte, eller? Nej, du måste betala alltså riktiga cash för det. Cashish? Ja, då måste du... Skulle ju kunna... Punga ut med typ så här... Det känns inte riktigt värt det kanske. Nej, inte ett level 3-konto. Nej. Kanske mitt level 90-konto. Vad är det här? Starter pack. Du, ja, vänta, vi ska se här. Vart var det man hittade alla champs då? Jag såg det någonstans. I collection så finns du champions som första tiden där. Ja, det var ju på direkt. Nu ska vi se... Mumien kommer jag också ihåg. Det var också bland de nyare, tror jag. Eller det var någon vi spelade med sist innan jag la av. Annie är ju gammal, va? Annie är gammal, ja. Blitzcrank borde du känna igen. Oh ja. Han har bara blivit lite snyggare sen dess. Corky, det är den med flygplanen, va? Eller helikoptern, ja, eller vad är det? Jo, precis. Han sitter i någon liten flyggrej. Dr. Mundo. Den här filmen var rätt bra. Den är fortfarande fett bra för att ingen vet hur man spelar mot honom. Ah. Fizz vet jag också var en bland de nyare som kom. Ja, men det kan jag tänka mig. Jäklar, du, det finns ju mycket som helst. Heimerdinger. Heimerdinger var den jag spelade när jag började. Det är spaghetti i snubben, ja. Ja, jo, precis. Men han har blivit omgjord helt i princip. Ah, eller okay. Inte helt, men hans ulta har blivit omgjord. Lee Sin... vänta, vad... Aha, vissa kan jag inte köpa för att jag inte har någon grade, eller? Du har nog varken pengar, eller du har väl inga Blue Essence, eller har du Blue Essence? Nej, de här uppe, eller? Nej, inga Blue Essence. Vad är den andra då? Nej. Riot Points. Ja, det är köp, betal. Mm-hmm. Men den här Lee Sin kan jag ju tydligen köpa, eller? För den är highlightad på ett annat sätt. Då äger du den, tror jag. Det är ett hänglås på den, men det är typ öppet. Så blått hänglås, fast det är inte helt... Då är det free to play. Okej. Fast du har nu free to play, du har inte pro free to play. Nej, du kunde ge sig fan på. Sona. Tristan. Tristana annars. Ja, Tristana. Där har vi Teemo. Ja, men jäklar du, ja. Ziggs vet jag körde mycket ett tag med. Det är den som smäller bomber, va? Ja, jo, den är riktigt bra. Den spelas numera som AD carry. Ja, så där är. Ja. Olaf. Men Yasuo måste det funnits. Yasuo, om vi söker på... Yasuo. Han är ju den mest populära karaktären just nu. Typ. Hur fan stavar du där? Är det bara J-A? Jas. Ja. Och sen U-O. Jas. Nej, den är inte med här. Jax. Jaha, men då kan du inte se alla karaktärer. J-C. Prova att söka på N-E. Okay. Match nu, found. Nu fick vi match. Never mind. Accept.
Då ska okay. vi se. Ja, men jag kör ju givetvis min Miss Fortune igen. Ja, oh, här får jag ju se alla som var öppna, ja. Ah. Ja, jo, precis. Fortune doesn't favor fools. Och så kan man med massa skins och grejer. Just det, just det. Vänta nu, får vi möta en jävligt mycket duktigare folk nu, eller? Går det efter din rank eller min rank? Det går efter bådas. Jag tror att vi är med folk i din rank. Och mot folk. Alltså, oh my god. Vad händer nu? Det var 3 stycken som ville gå med, nämligen. Och de kunde inte komma med. Ja. Sicka tråkmonser. Ja, de är ju tråkiga, men så är det. Var det en jag skulle kolla på? LeBlanc. Sejani. Sheen. Nej, du skulle... N-E. Skulle du kolla. N-E. N-E. Ja, Wayne! Ja, ah, den rackar ni. Jo, men den känner jag också igen. Du ser ingen som heter någonting Nico där. Nico? Nej. Nico. Ja, okay, men då borde du se alla karaktärer. För det är en det är den nyaste karaktären, tror jag. Ah. Hon är en kameleont och kan låtsas vara andra karaktärer i spelet. Oh, okej. Okay. Så typ om du är Miss Fortune så kan hon se ut som dig. Med ditt namn och allting. Så då, du kan lura liksom hos den här. Så. Det är skitcoolt. Men får den attackerna och allting då? Eller är det bara... Det är bara den får basic attacks, men inte de andra. Ja, okej, okej. Du borde komma ihåg typ Mordekaiser, eller? Ja, det känner jag också igen. Alltså gud. Mordekaiser är ju min favoritchampion. Ja, det är den där jäveln, ja. Ja, fy fan. Den där går inte att döda. Han har fått 1 miljon... vad heter det? Han har blivit alltså omgjord 1 miljon gånger bara för att han är den mest ospelade karaktären jag har spelat. Ha. Men det är väl en supertank, är det inte det? Eller man kan spela. Just nu är det typ fighter. Okay. Typ AP fighter tank, men han är tanke. Ja. Fortune doesn't favor fools. Fortune? Miss Fortune. Men vad fan, det måste ju betyda att jag har värsta turen överallt. Det måste ju gynna någonting. Ska jag prova någon ny sup kanske? Eller vill du känna dig säker? Ja, prova du. Det kör vad du vill. Ja, jag provar. Vi kör en annan rolig. Den här är ungefär lika kul. Du kommer vara lika förvirrad. Säkerligen. Om inte mer. För att... Eller, nja. Brad. För den här bestämmer ändå du hela tiden. Jag har ett guldigt skin till den här nämligen. Oh. Mm. Men jag bestämmer. Vad fan ska jag bestämma? Ja, men du bestämmer var du hamnar någonstans, om man säger så. Alltså, okej, så du ger mig ansvar här nu? Jag kommer skapa en tunnel genom väggar och du kommer säga om du vill åka igenom dem eller inte i princip. Okej. Men ja, och så kan jag lägger ut heels på golvet och så får du känna av när du vill gå på dem. Ja, men jo, men hade inte du det på den andra också? Du lade ut någon bubbla man kunde gå på. Eller? Jag öppnade min mun, ja. Nej, men ja, det kanske inte var du som lade ut. För jag såg såna där typ gröna svampar, så gick jag på dem, då fick jag någonting. Ja, men det var i djungeln så fint. Ja, det, alltså min... Sån ability funkar ungefär likadant. Ja, ah, okej. Okay. Enda problemet med den är att den laddar upp. Så du måste vänta innan du går på den. Alltså, aha. Om det inte är en paniksituation. Ja, ja, ja. Mm. Hur länge står den uppe då? Kan man liksom ha den som en backup länge? När den blir en episk varm choklad då ska du gå på den. När det bara är en alltså det här liten, spelar vi bara alltså, mer och mer. Nej, men det är ett skin, okej. Okay. Ah, okay, ja. Varma chokladen kommer långsamt resa mot marshmallowen. Och när den har nått marshmallowen då är den i sin fulla kapacitet. Mm. Se där. Mm. Åh, är vi röda nu? Det spelar kanske ingen roll. Du ser förresten drickan på min bild där. Den var chokladen. Med candy cane. Är det? Nej. Ja, den. Ja. Mm.
Den där har jag aldrig sett förut heller. Nej, det här är det som är ett skin, så att det är ännu värre. Ja, jag känner inte igen namnet heller. Vad Brad? Snow Day Brad. Vad är det vi möter då? Master Yi, det är ju en sån där rackare som slår fort som fan, är inte det? Och smiter. Ja, jo, det gör han. Och Xin Shao är också lika illa. Vi möter också en Miss Fortune, fast med ett skin. Ja, det gör vi, ja. Ja, men hon verkar gå... Jag vet inte om hon går ADC, för att vi har... de har två ADCs. En Siver och en Miss Fortune. Så de kanske går två ADCs i botten. Ja. Det är inte bra. Master Yi går i djungel då. Ja. Vart går vi då? Vi går bort. Vi går bort, ja. Ja. Bara så vi problemet med Master Yi, det är att han förmodligen är ungefär i min level. Så yeah. Han spelar ju med Dark Harvest där, va? Och den får man inte. Ja, okej. Okay. Däremot, det positiva är att Dark Harvest, jag tror att den suger ganska hårt på Yi, så att jag tror inte att vi har jättemycket oro och sånt där. Plus att vi kan rymma hur lätt som helst från honom. Ja, men du, jag fick en ny grej här nere. Det är den här gula gubben som är trött, typ. Ja, exhaust. Den borde du kanske sagt till mig att du tog innan. Nej, jag har inte valt. Jag får inte välja, vet du. Jaha. Det bara bidde så. Du får inte välja. Nej. Men den kan du slåa folk med. Så. Gör det bara inte på Master Yi, för han kan inte bli slåad. Ja, ah, okej. Okay. Mm, ah, det är bra att veta. Mm. Och den andra är rush, eller sprint. Den eller? Andra är spring snabbt som fan. Ja. Antingen när du flyr eller när du inte flyr. Ja, precis. Fan, jag vill ju ha flashen. Den är ju grym. Mm. Oh, kan man fortfarande flasha in i en andres bas och sådär? Eller över väggar och sånt? Ja, du kan flasha över väggar och allt. Sweet. Men jag kan ju i princip vara din personliga flash. Ja, det är bra. För att jag kan ju göra portaler genom väggar. Ja, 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 ja. Oh, nu ska vi se. Shoppa. Då tar vi dig en... Vad är det där? Den där använder jag aldrig. Consumer to lock. Det är en potion. Det är om du får lågt HP så. Ja, men du behöver inte köpa den om du inte vill använda den. Wandering totem. Rewarding totem. Ah, skitsamma. Det blir asbra. Så. Komsi nu, Toffa. Nu ska vi få den ju... här från våran icke-djungler. För vi har ingen djungler. Nej, men det är bra. Men jag tänker att du får den här. Vänta. Jag ska springa upp och plocka upp lite isbitar. Okej. Okay. Jävlar vad fart jag hade. Ja, oh, man har det i början. Det, man har det i basen. I see. Ser du hur vintrig och fin är? Ja, bra tema. Det är som tomten, fast guldtomten. Du är som tomtemor typ. Nej, det är en mössa du har. Det är ingen fläta ju. Nej, exakt. Jag har också en pingvin bakom mig. Mm. På den indikerar att jag har en OP-attack. Aha. Ja, du behöver inte bry dig om det. Skitsamma. Ja. Det är bara om du spelar den här karaktären så behöver du bry dig om det. Ja. Eller mot honom. Oh, du, jag ser nu att jag får en grön ring runt min snubbe när jag snackar. Skickar jag ut mitt ljud, eller? Du skickar ut ett ljud i en tom röstkanal. Ah. Men slå på den här. Hopp. För att... LOL har sin egna inbyggda röstkommunikation i pre-midlaget nu. Ja, okej. Okay. Ja, då ska vi plocka bort det där sen. Någon gång. Kan inte du bara gå och dö, din rackare? Nu håller ju du på att dö, för fan. Ja, det gör jag. Men okay. Du tar den där med... Ja, precis. There we go. Jag recallar, men du kan gå dit så länge och skjuta upp lite minions. Där. Plocka minions. Där har vi en... Vad var det? Vad är det för något vi möter den? Så se, det vet inte jag. Men du möter dig själv, så var lite försiktig där. Oh, crap. Du möter dig själv plus hennes onda tvilling. Hopp. Yeah. Plus att hon vet vad hon gör. Mm, det gör hon säkert. Så, hon gömmer sig i busken. Du kan trycka på din potion nu. Det kan jag, så ja. Mm. Ja. Men då fan, de står ju bara i buskarna och gömmer sig, de fegisarna. Jag är alldeles strax där. Vi kan gå och sätta en ward. Det är det din fyra gör. Ah, ja. Men då ska du helst inte vara där. För att vi ser. Nej, precis. Nej, för den visar vi upp vad som är i busken.
Ja, precis. De, oh. Det visade på dem. Ja, men för fan, det var ju där jag inte skulle stå. Skjut på den där. Åh, oh, kom igen. Oh, där fick jag den. Åh, oh, kom, skjut på den där också. Oh. Kom igen, skjut på den där. Ja, jag tog den. Åh, oh, ja, vad bra. Ja, oh, det är så satisfying när du tar lastigt. Alltså. Ja, den missar jag, crap. Tyvärr så har jag ju inte uppgraderat min... min heal från Ulf, tänkte jag. Det är ju mindre... Oh. Ja, men vi står väl här och chillar lite då. Plocka lite nu cash. Har jag här, sweet. Och nu skulle jag vänta till den blev hela vägen upp, eller? Ja, men vad fan! Men vad fan! Så. Såg väl att jag inte hade någon HP kvar? Alltså, oh. Nej, jag tror att hon inte kollade överhuvudtaget. Jag sätter ut en ny där. Nu kommer det bli kaos här snart. De är i buskarna. Ja, men ja, det är lugnt. Jag satte en ward i buskarna. Så nu kan du gå tillbaka och ta den. Åh, nu är den klar. Åh, oh, sweet. Jag satte en ny där. Ja. Aj, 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 men för fan. Åh, så missade jag last shot. Det, du kan ta den eller inte. Hur ofta kan du sätta ut den där? Ja, ah, det är klart du har manan som spärkar. Ja, jo, jag har manan också. Ja, ah, du. Du får gärna använda lite ability som du vill. Ja, jag ska... På dem. Alltså. Jag vill, ja, jag försöker dra iväg någonting, men fan, jag är livrädd för dem. By the way, vad gör Lux här i botten? Alltså, ja. Vi borde gå midlet. Kom, kom. Följ mig i den här vägen. Kom. Oh, kan jag gå i den? Ja, det går ju. Åh, sweet. Den var cool, du. Gå dit, du. Okej, okay, jag pingar. Ja. Men, alltså, jag hänger inte med. Det är lugnt, det är lugnt. Måste... bara gå på honom där. Gå hit. Ja, bra, skitbra. Vi gankar honom här. Det var en skitsnygg gank. Ja. Plocka ner den. Ja, okej, okay, det är lugnt. Han tog mig. Ja, jag har. Men du springer ju Lux med här igen. Alltså jag förstår inte vad hon gör. Why? Hon försöker vara din support då, jag vet inte. Ja. Jag vet inte vad hon vill för någonting. Nu har jag sådär dåligt med liv igen. Kvinnorna bara jagar efter dig, herregud. Ja, de gör det. Det var för att jag har hjärtan runt mig nu. Du, jag tror att du vill gå botten igen. Men fast vi nyss var där. Så. Ja, då, ja, för nu får du stå kvar där. Din... Ja, men... Eller du kan recalla förresten, men du, jag kan gå botten så. Vi ska se, jag sätter ut en... Åh, ah, oh, det är klart som fan att du stod... Oh, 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 oh. Ah, ja, ah, jag gick in i en buske. Ah, det var borde... ju sämsta möjliga. Ja, du borde alltid gå in bot. De är som sagt bara lite högre level än vad vi är. Jag hade kunnat logga in på mitt lite mindre höglevelade konto. Ja, eller ja. För då möter vi inte folk som... Eller... Precis, då möter inte våra våra vänner är inte sämst och våra fiender är inte bäst helt enkelt. Ah, okej, okej. Ja. För det är ju så obalanserat det här spelet är just nu. Hmm. Klarar du av det där eller? Ja, jag är här nu. Nej, jag klarar inte av det här. Aj. Ah, men gå ur cirkeln då, ditt klant. Jag tror att vi borde surrendera den här matchen, för jag tror inte att det här kommer gå något bra. Med tanke på våra stats, att det står 8-1 just nu. Du menar så? Och det verkar inte som att våra vänner gör någon större effort till att... Nej, det går inte så gör bra det något bättre. Midlanen verkar ju vara riktigt kaos. Jag vill ha den där förresten. Så. Åh, jag missade. Åh, jävlar du. Ah, fan. Ja, kom hit och så ska du få smaka. Wow, okej. Okay, oh, det var crap. Kört. Som sagt, jag kan inte göra jättemycket mot dem där, men... du får gå inte in här, du. Jag vill ha den. Fan, hon kan ju bara hoppa på mig. Ah, men... Ah, jag borde ju räkna ut att de ska skicka ut såna där. Ja, och du borde skicka ut såna tillbaka. Ja, det är klart jag kan. Varför gör jag inte det för? Oh, nej, varför gör du inte det? Nej, det jag vet jag inte. Men då fick jag en level up, gött. Det hade ju varit väldigt smart, faktiskt. Om du gjorde samma jobb jag sagt tillbaka. Ja,
Ja, men, ja. Hej. Ja, bra, nu är du här. Det är lugnt. Oh. Ja, ni är lugnt också. Där har du. Åh, oh, det är... Åh, ja, jag tänkte jag tar den. Det är lika ja, bra. Men nu är den borta i alla fall. Ja, precis. Toffe, hoppa in i den här portalen. Åh, oh, smart drag. Jag kommer gå... Ja, du Toffe. Mm. Åh, du Toffe. Ja, du. Det var någon bakom, va? Nej, det var ingen bakom. Det var hon som... Hon gjorde det, någon det var du som var lågt HP där. Jag tyckte det small ifrån vattnet också, men det kanske det inte gjorde. Har jag råd att köpa någonting? Uppgradera... Åh, nej. Åh, nej. Dominating, ja det lät ju jävligt bra, hörru. Ja, förutom att fienden var det. Ja, jo, jo. Där håller du på. Jag möter upp det här i... Gör det du, tack. Åh, oh, nej! Ah, ah, nej, synd. Nej, du, det där då, det är kört. Gå dit istället. Det är bye-bye. Det är bye-bye. Bye-bye. Jo, det var därför de skrev good luck antagligen, för att de såg att det kommer gå åt helvete. De såg att ja, ni har låg level och de har hög level. Fuck you, fuck you. Sätt ut din W också, de är tre. Ja, just det, det var den också. Du kan ju sätta ut din W där i busken där. Va? Fast nej, nej. Åh, så du blir... Åh, flasha! Eller någon... Ja, ja. Fan, du har ingen flash. Panik. Nej, jag har ju inte. Jag hade sprinten i och för sig. Nej, sprinten hade inte hjälpt dig där så mycket. Alltså, när du undviker dem så borde du gå åt sidan också dessutom. Hon skjuter ju rakt, liksom. Ja, ja, ja. Men det... Det är ett learning process. I panikens öga så hjälper det inte så mycket. Mm, panikens öga. Det var ni. Måste ju ha påhittigt. Ja. Fyran, det är den som är den där jäkla totem. Warding, ja precis. Mm, ja, precis. Fan, nu skulle man ju ha varit en level till. Då hade man kunnat dra iväg den där jäveln. Där har vi den. Åh, jag fick den ju. Nej, nu ska vi inte vara greedy. Ja. Du, Toffe. Oh, nej, jag tryckte på fel knapp. Crap. Vänta, Toffe. Vänta. Dra i vägen! Oh. Nej, okay. Ja, det. Okay. Får jag se den igen? Där! Oh. Jo, det räckte ja. Jävlar du! Du fick en! Oh my god, good job Toffe! Den där! Den satt som en smäck. Oh crap, dubbelsmäll. Bara att hon var höglevlad också gjorde det ju ännu bättre. Mm-hmm. Vi borde jaga henne, kom. Eller ja, vi borde kanske inte jaga henne, men eller, vi jagar henne. Ja eller nej, ja eller nej. Okej, ja men vi jagar henne. Vi jagar henne tills det går åt helvete. Jagar henne inte. Jag ändrar mig. Ja, bra. Okej, fan, det skulle jag vänta. Det var bra att du tog den. Ja, det är lugnt. Är de... Du får lite mummelspid av dem också, så jag försöker ge dem till henne. Nej, sluta skjut. Nej, fel. Level up. Jag tar en liten ward här i busken. Jag kan bara sätta in där. Sweet. Akta den, vänster. Wow. Det här. Jag tror att det där är en match. Oh my god. Jag åker tillbaks. Ja. Eller? Ja, åk tillbaka du, så för fan alltså, palla dina väskor tillbaka. Ja, nu är det lite jävla stressigt här. Den är legendary. Och sen vill vi ha en till som potion. Fan, jag kan inte uppgradera ett skit typ. Nej, det är det som är problemet när man är underlevnad. Men du köper det lila itemet igen då, eller? Ja, så fort jag får råd med något. Mm. Jo, precis. För det borde du göra, för att de har inga tanks i deras lag. Ah, okej. Okay. Och det itemet är jättebra mot tanks. Det lila, det var det där, ja. Du borde också köpa det här andra, vad det nu heter, Duskblade eller vad det heter. Ja, jag får kika när jag står i depån igen. Det är lugnt.
crap, vad mycket minions. Skjut inte på mig! Det är okej, jag tog Miss Fortune här. Oh, nice. I djungeln. Hon var död. Och du är där inne. Jag såg henne här. Ah, så. Crap! Där kom du, ja. Sweet. Ja, låter den ticka på lite. Men hon har ju mana där, så att det... Där har men vi däremot är hon rädd för oss nu, så att det är bra, gott tecken. Jag tror att vi är late game här nämligen, men... Mm-hmm. Problemet är att om de kommer till late game innan vi kommer till late game, då är ju... Alltså, då är de ju fortfarande bättre än oss. Ja, ja, liksom. Såklart. Fast däremot om vi kommer men till fan. Late game... Åh nej, åh nej, åh jävlar vad jag nästan flashade in i den där. Sparratatarararara. Ah, men åh, oh, oh, nej! Där, chanslöst. Ho, la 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 la. Det är de placen du behöver göra. Ah, jag vill ha... Nu ska vi se. Jag dog också. Ja, ah, men vi tar nya tag. Vi köper två sådana 400. Ja, precis. Nytt liv, nya tag. Ja. Ah. Jag har ju lyckats döda henne två gånger, så det måste ju gå på något sätt. This is a little bit stressy for my brain. Ja, ja, ja. Ah, crap. Det är okej. Har man ju kvar här? Nej. Kör tillbaka, recalling. Ja, precis. Då borde vi ta tillfället i akt och gå midlane. Kom. Då går vi midlane. Ta den här vägen. Ja. Så de inte ser att vi går dit. Smart. Plus så möter jag ju dig här också. Så att. Vi kör vägen igenom här. Oh, nej, men vad fan så var det... Nej, men det är okej. Han får inte med. Han kommer döda, eller hur? Oh, där. Oh. Oh, bra. Gud, vad snyggt. Ah, nice. Ja, bra det. Alltså. Nu börjar det rulla in lite cash i alla fall. Han blev baited av oss. För att han tänkte bara, ja, men de där jävlarna har ju fidat i botten. Precis. Lurar vi dig, din jävel? Nu kan vi ta honom här. Där har vi den jäveln, ner med dig. Och sen har vi... Aj, aj, aj. Slow! Och den jäveln där. Åh, jajamän! Åh, gud, vad bra du. Jajaböj. Det där gjorde du bra det. Nu börjar det faktiskt. Åh, kolla, nu är de tillbaka i våran lane. Ja, men det skiter vi i. För de har ju den tagit i torn. Alltså, det är bättre för oss att ta det här tornet. Än för dem att ta det där tornet. Okej. Okay. Tror jag. Ja, jag har ingen riktig statistik på det. Ja, vi provar. Vi drar ut den här jäveln. Kom igen. Kom igen då. Där. Åh, oh, ja, bra. Bra, bra, bra. Då reser vi snabbt som fan dit upp. Så ska... Kom nu går vi igenom busken. Jag gillar den här. Ja. Vad är det där för röd grej? Är det du som gör? En röd grej? Ja, det kom typ någon så här röd ring fast den var jätteful. Alltså, det var jätteful, då var den inte min. Oh, whoops! Ja, det är lugnt. Oh. Ja, det var en för en, så det var... Det var ja, och ja. Du blev mer fidad. Det är bra. Alltså, i princip så vi vinner det här spelet. Oh my god. Du och Miss Fortune har exakt samma stats. Okej. Okay. Vilket är riktigt bra. För att Miss Fortune köper av någon jävla konstig anledning HP. Så hon kommer inte göra ett skit. Jag har kört. Jag kommer inte göra ett skit. Eller? Nej! Och så hann jag heala precis innan de drog skit. Ja. Nu ska vi se. Det var den här. Det var den jag skulle ha, tror jag. Ja. Vad har jag med för shit? Den där. Vad kan vi göra med den? Ingenting. Den kan vi sälja. Kan du köpa en lila grej? Ja, jag har köpt en lila grej. Ja, Ghostbladet. Det är bra. Mm. Ja, precis. Och sen så kan vi sikta på en sån där kanske. Och en sån. Blir det nog bra? Där blir skitbra. Det där blir säkert jättebra. Det här blir skitbra då. Ja, men jag känner nog att jag vill gå lite tankigt. Mm. Tror jag. Du, det är lite high life i midden. Jag är lite rädd för dem. Alltså, vi vill ju att du ska få bättre stats än dem.
Och just nu så har du lite sämre stats än dem. Men du har... Alltså, du vinner i farm. Ja. Vi går igenom den här vägen. Kom. Och, vi går igenom vägen. Kom igen. Och... Ja, jag fick en i alla fall. Du fick en? Ja. Det är lugnt. Men det är ju inte jättelugnt. Men... Oj. Okej. Okay. Det var lite föreskapat kanske. Det kunde ha gått. Det kunde ha gått. Ja. Hade det gått, då jävlar hade det varit bra. Ingen kommer ihåg en fegis. Exakt. Och alltså, om vi ska vinna det här, då måste vi nästan ta sådana risker lite då och då. Alltså, annars så kommer det gå åt helvete. Det är ju så vi lyckats hålla upp på det här gamet. Alltså, överhuvudtaget. Alltså, det är tack vare oss. Är det så? Ja, det är hela skiten tack vare oss. För de andra suger. Pappa, kom nu. Jag är här. Nu är det dags upp. Nu slänger de den där jäveln. Kom igen. En smäll. Och vi kommer inte bli mötta av något tok. Ja, nej, hon flashade. Men då kör vi en sån här genom bäggen strategier. Åh, kom. Jävlar du. Like a boss. Det där var lite onödigt. Åh, gud, varför tryckte jag på den för? Det var okej, det var okej. Det var kul. Åh, nej. Jag tog den där. Jävlar. Okej, nu ska vi bara ta oss tillbaka till basen här. Ta den här tunneln. Tjup. Åh, där var den igen. Det är free kill. Åh, nej. Fan, jag missade. Det är okej. Jag tar den här speedboosten. Så. Ja, oj, oj, oj. Fuck. Det där. Det. Nej, det gjorde jag inte. Nej. Jävlar, liven hade då. Han bitade oss då. Såklart. Att vi blev lurade på den. Ja, det var ju främst mitt fel. Jag skulle sätta en komma. Där. Du borde veta bättre. Veta hut. Nej, jag litar blint på dig. Jag har fan ingen aning om vad jag håller på med. Nej, jag brukar lita blint på Edvin. Så ja. Lite problematiskt. Ja, men det är bra. Nu får du testa på som vad the leader. Ja, men jävlar, nu är det kört. Nu ryker tornet. Ja, nu är det kört, men... Du drar åt helvete. Va? Okej. Det är okej, jag lyckades. Ja, jag var tvungen. Jag fattade aldrig liksom vad han höll på med. Det bara blinka till ju. Du, Toffe, vill du göra en liten attack här? Ja, okej. Kom. Jag är här. Ta den här. Alltså, gick jag rakt. Fy fan, vad dåligt. Här nu. Nu kollar vi här om det går att göra en attack här. Fan. Hon undvek den. Abort. Abort mission. Jag kanske inte ska skriva abort. Men... det är inte samma sak. Men... jag tänkte gå igenom här. Du går igenom där. Du. Jag gick runt. Fan också. Fuck. Fuck. Toffe, det här gick inte alls bra. Nej, det var dumt. Toffe. Nej, men vad händer nu då? Toffe. Double kill, crap. Det här. Alltså du, Toffe, det här går inte alls bra. Problemet är att jag är så jävla dålig när jag ligger i underläge. Okej. Nästa gång vi spanar, nu ska vi inte gå och dö. Bra taktik. Jag är helt med dig. Det är planen just nu. Jävlar, nu är de inne här, vet du. Planen just nu är att stå typ här någonstans. Mm-hmm. Och bara hoppas på det bästa. Spåna in nu då. Kom igen. Okej. Så länge vi står runt här så kommer de inte orka diva oss. Okej. Okay. Slå på minions också förstås. Det är ganska vital del av en plan. Mm-hmm. Men och undvika. Och så blir man slowad som fan. Jag är inte riktigt överens med den här... men vad i... Åh, fy fan. Ja, jag går in igen. Jag ska hämta lite mer liv bara. Ja, men det är lugnt. Det är det som är bra med våran plan, va? För då kan vi stå under de här tornen. Och så kommer ingen attackera längre än liksom galningar. Oh, vad nära. Där, bra. Okej. Vi är bort. Ja, men här... Ja. Nu är det bara att plocka ut minions då. Ja, precis. Och kanske plocka ut de här. Vi vill inte ha dem. Där var en massa folk. Där har vi en till som
Åh, oh, app. Åh, gud, du gick så jävla konstigt att de inte fattade vad du skulle någonstans. Jag vet inte. Nej! Det var jättebra strategi. Ja, men fan. Goddamn. Ah, okej, okay. Nu ser det mörkt ut. Jag skulle ha gjort någonting bättre åt honom. Jag vet, alltså, han, det är J. Han är ju extremt jobbig. Ja, man bara studsar omkring och grejer. Ja, precis. Ja, hörru. Nej, det här vart ju ingen vidare. Nej, jag tror inte att det här var våra spel. Ja, men vi provar igen. Fan, det tar sin tid att lära sig, ja, det här. Men jag tänker att jag loggar in på mitt andra lilla konto så länge. Mm, prova det.